Och den tar han då tillsammans med Itzo Sisu som tar andra raka segern. Ja, vad gillar du den här hästen, Ulf? Ja, men jag tycker det är en trevlig häst. Han är lite småmys och kör lite småbekväm och sådär. Men jag tror det finns en hel del utvecklingar. Och idag kändes det som att du verkligen hade koll på att favoriten hade lite problem med travet. Jo, jag såg det redan i första kurvan att han inte hade sin bästa dag. Och när du väl kunde komma till ledningen då, hur kändes det i det läget? Ja, men det kändes jättebra då, och han är lite flegmatisk i slut, men han är ändå bomullen här och han svarar bra på det, så att jag tror inte det var slutsålt. Så helt klart en spännande häst inför nästa år då kanske? Ja, vi får hoppas det, att han får övervintra lite. Jag vet inte, kanske startar på i vinter, men det ska finnas utveckling, så att vi hoppas att han kan få ett bra nästa år. Grattis! Tack!